kopi Vuitton, Pasteran, ni serta Belandar, den procentuella ökningen av index var lika stor mellan år 2009 och 2010 som mellan år 2008 och 2009. Beräkna index för 2010. Så om vi tittar på den här då, om vi dividerar båda led med eller förändringen kanske, förändringsfaktor, nya värde 140,5 dividerat med gammalt värde 125,0. Om jag räknar den, 140,5 dividerat med 125, så fick jag 1,124. Så den ska vara exakt samma, den här för, den här är för 2008 till 2009. Vi ska räkna nu för 2009 och 2010. Och det är exakt samma ska det vara. Förändringsfaktor. Men vi har inget nytt värde. Så skriver jag här. År 2010 säger jag här. 2010 dividerat med. År 2009 är 140,5. Hur räknar man då? Nytt värde år 2010. Nytt värde enligt den här, den lägsta triangel som jag har. Man skulle multiplicera förändringsfaktor och gamla värde. Så 100, förändringsfaktor 1,124. Multiplicera med 140,5. Så får vi multiplicera med 140,5. Så har vi 157, står här ska 157,9 eller 158, jag vet inte. En, ja precis. Vad säger facit? 57,9. Mm.